Jeg har aldri gjort lompen høyt oppe i Sveriges land. Og jeg kjenner ingen jenter ifra midnatt solens ram. Og jeg har alltid lurt på hvordan frøken freken er. Og Kristina fra Vilhelmina skal vist også være der. Men ja, jeg gjorde lumpen høyt opp i Sveriges land. Og jeg kjenner mange flickor ifrån midnatt solens land. Och ja, jag kan ju berätta hur fröken fräken är. Och Kristina från Vilhelmina som man visst nog haft så kär. Men hvordan gick det så den gången med ett litet rött paket? Och du sang du ska tro på mig och snälla du säg inte nej. Och så ringte du på fredag och kom med en prästkrage i din hand. Det var sommar och sol, det var skönt att leva med någon att hålla i hand. Ja, det var tider det. Ja, minnen lever kvar. Men ännu är det liv i gamla grinder. Ja, det var tider det. Varje skiva var success. Ja, tack för alla låtene du gav. Men hör här kära vän, vill du fortsatt vara med och spela din gitarr ut på lokalet sten. Ja, släng en slant i brunnen så ska du nog få se att gamla fina låtar lever kvar. Ja, det var tider det. Ja, minnen lever kvar. Men ännu är det liv i gamla grinder. Ja, det var tider det. Varje skiva var success. Ja, tack för alla låtene du gav. Ja, det var tider det. Ja, minnen lever kvar. Men ännu är det liv i gamla grinder. Ja, det var tider det. Varje skiva var success. Ja, tack för alla låtene.